Ja, hej och välkomna tillbaka till Erik Penser Banks temadag Healthcare. Nu har vi kommit fram till Guard Therapeutics och Tobias Agervall som ska presentera. Kör hårt! Tack så mycket. Ja, som sagt, tack för att du får vara här och presentera Guard Therapeutics. Jag är VD för det här bolaget. Och för er som inte känner till oss tidigare så har ni en ultrakort sammanfattning här. Vi är ett svenskt bioteknikbolag som utvecklar läkemedel. Vi är baserade här i Stockholm. Vårt huvudsakliga fokus det är njurmedicinska sjukdomar och framför allt ett område inom njurmedicinska sjukdomar som vi kallar för AKI då, eller akut njurskada. Vi har ett läkemedel som har kommit längst fram som vi kallar för RMC035, som en del även känner igen som Rosgard, som vi för närvarande befinner oss i fas 2 med klinisk utveckling. Glädjande här, bara för någon månad sedan så fick vi det vi kallar för en fast track-designation av FDA för att som en njurskyddande behandling för patienter som genomgår öppen hjärtkirurgi. Det är också där vi har lagt krutet i den kliniska utvecklingen, så vi befinner oss närvarande och gör en stor global fas 2-studie, en tongivande studie ska vi säga, med närmare 300 patienter som vi planerar att ta in, som vi gör just i den här patientgruppen öppen hjärtkirurgi. Vi har också en annan pågående studie, en mindre studie som vi gör också njurtransplantation, men det är inte det som kommer vara fokuset under dagens presentation. Vi är också noterade på Nasdaq First North Growth Market och utifrån en nyligen genomförd eller pågående kapitalanskaffning så har vi ett market cap strax under en halv miljard. För er som inte har som sagt varken hört om bolaget eller bevandrade med njurmedicinska sjukdomar, så akuta njurskador är egentligen bara ett symptom på en snabbt fallande njurfunktion, som det låter av ordet. Man får en akut njurskada. Det här är framför allt någonting man ser inom intensivvården och sjukhusvårdade patienter. Njurarna är förstås viktiga organ, så att får man skador på dem så är det behäftat med väldigt hög både sjuklighet och dödlighet. Det många patienter vet som har antingen själva njurmedicinsk sjukdom eller känner någon som har en njurmedicinsk sjukdom, man frågar alltid: är det risk att jag kommer att hamna i dialys? Det kan man förstås göra om man får en akut njurskada, men det vi också ser att många får en akut njurskada som inte är så allvarlig att man hamnar i dialys, men de får ändå då en kronisk njursjukdom som är också en allvarlig komplikation. Här finns det inga godkända läkemedelsbehandlingar, varken för att förhindra att en skada uppstår eller att mildra den skadan om den väl uppstår. Det är precis det här då spåret som Guard Therapeutics utvecklar RMC035. Som sagt, vi är intresserade av den akuta njurskadan som uppstår som egentligen oönskad bieffekt när man genomför öppen hjärtkirurgi, det vill säga framför allt när man opererar kranskärlen eller opererar hjärtklaffar om man gör det öppet med användning av hjärt-lungmaskin. Det är ungefär en halv miljon operationer av den här varianten som genomförs varje år i USA och Europa. Och som sagt, den organskadan som är allra vanligast som kan uppstå som en bieffekt, det är just akuta njurskador. Man ser att ungefär någonstans runt 25% av alla patienter som genomgår operationen får åtminstone en mild form av akut njurskada. Däremot så vet vi att många äldre patienter, man har fler riskfaktorer för att få det som hjärtsvikt, diabetes eller kronisk njursjukdom. Då ser man att närmare hälften av de här patienterna får en akut njurskada. Och som sagt, här det finns inga godkända läkemedelsbehandlingar. Vår lösning på det här är då ett läkemedel eller en läkemedelskandidat ska vi säga, som är under klinisk utveckling, och det är det vi kallar för en first in class drug, där vi går på en ny mekanism som man inte har utvärderat tidigare. Det här är det vi kallar för ett biologiskt läkemedel som man producerar då i bakterier, och vi ger det här till patienterna som en intravenös infusion. Det här är också till skillnad från kroniska skador när man behandlar under lång tid eller en kronisk behandling. Det här är en korttidsbehandling som vi ger i anslutningen till det operativa ingreppet i hjärtkirurgi. Så det vi behandlar nu i fas 2-studien är i princip ett par dygn, där första dosen då ges på operationsbordet och sen så ger vi några ytterligare doser upp till 48 timmar efter kirurgin. Det vi också tycker är väldigt intressant är att vi har visat då preklinisk effekt, det vill säga effekt i olika typer av djurmodeller. Men det är inte bara de djurmodellerna som vi ser som validerande för den här kliniska indikationen, utan en rad olika typer av djurmodeller som ökar då våran i alla fall konfidens att det här ska kunna också translatera till en relevant effekt i människa.
Och det är flera saker också som gör att vi strategiskt valt att gå på akuta njurskador. För det första är mekanismen av den här molekylen, utan att gå in på detaljer, men de är i princip skräddarsydda för de sjukdomsmekanismer som finns vid hjärtkirurgi. Den andra orsaken är också att läkemedlet väldigt selektivt distribueras till njuren. Det vill säga att när vi ger det som en intravenös infusion i blodbanan så ser vi ett oerhört snabbt upptag i njurarna precis i den celltypen som skadas vid en akut njurskada. Och det kan man också förstå intuitivt att om vi har läkemedlet precis där vi vill att det ska vara de cellerna vi ska skydda så är det också någonting som är bra. Och det här är en väldigt förenklad modell egentligen hur det skulle kunna se ut, varför vi då ger det här skyddet. Vi har någonting som kallas för hemolys, vilket betyder att röda blodkroppar går sönder när man använder hjärt-lungmaskin. Och det leder till frisättning av ämnen som vi då kan neutralisera med läkemedlet. Det andra är det som kallas för ischemi, eller egentligen en syrebristskada som uppstår kontinuerligt under operationen, som vi också då kan man säga adresserar med vårt läkemedel. Och sekundärt till det ser man också då en inflammatorisk skada som uppstår lite längre senare i förloppet. Vi har inte en direkt antiinflammatorisk effekt, men vi ser genom att skydda mot hemolysen och kemiskadan så får vi också då en dämpning av det här inflammatoriska svaret som vi tror är viktigt. Och det här sker som sagt på två nivåer, både i blodbanan när det här läkemedlet cirkulerar, men sen vi har ett andra skott på mål också när läkemedlet då distribueras sen till njurarna. Om vi tittar på det kliniska programmet, jättekort för er som inte har följt oss förut. Vi har gjort ett fas 1-program, egentligen i fyra olika separata fas 1-studier som omfattar både friska försökspersoner, ROS 01 och 02. En studie i patienter med nedsatt njurfunktion, ROS 03. Och sen en mindre kan man säga proof of principle-studie i hjärtkirurgiska patienter 04. Men den viktigaste studien är den här stora globala studien som pågår, Akita-studien, och den kommer jag prata lite mer om. Och det är den som sagt vi som pågår. Sen kör vi ROS 06 som då är en separat studie i samband med njurtransplantation. Och tittar vi på resultaten av det här fas 1-programmet så kan vi säga att vi ser egentligen inga stora säkerhetsproblem utan det här ser ut att kunna tolereras väl av patienterna och det beter sig på det sättet som vi också kan predicera utifrån de prekliniska djurstudierna som vi också har gjort. Då. Återigen med den här snabba då distributionen till njurarna som är väldigt viktig. Den första studien, Proof of Principle-studien som är ROS 04 som vi gjorde i hjärtkirurgi, det var ju då den första studien där vi har chans att börja titta på effekt. För ett fas 1-program är ju inte designat i regel för att utvärdera effekt av läkemedlet, det är det vi gör nu i fas 2. Och givet att den här studien som var så liten, vi hade 12 patienter i den, vi hade 8 som fick aktivt läkemedel, 4 fick placebo, då kan man inte säga någonting egentligen om hårda kliniska utfallsmått och de stora liksom förändringarna av njurfunktionen. Men det man kan göra det är att titta då på särskilda då kan man säga skademarkörer, det är ämnen som utsöndras i urinen om man får en akut njurskada, en cellskada. Och det vi såg här att före operationen, det som står baseline här, då kunde vi inte mäta de här skademarkörerna. Och det stämmer överens, de ska inte finnas om man så att säga är frisk eller att man inte har någon akut pågående skada. Men när vi mätte det här 4 timmar då efter operationen, då ser vi i placebogruppen som är den här svarta stapeln, att då ser man en väldigt stark peak. Det vill säga att det är ett mått på att man har fått en cellskada som man nu kan då läsa av. Däremot då i den aktiva behandlingsgruppen, där det står RMC, där ser vi att den här skadenivån är i princip utsläckt då när vi tittar på de här 2 väldigt specifika skademarkörerna. Så att även om det är en liten studie så är det här en proof of principle att vi skyddar mot den här typen av cellskada som uppstår och den första signalen av effekt som vi tolkar då. Och det här är förstås det som vi nu tar med oss in i en fas 2-studie. Om vi då går till fas 2-studien som vi kallar för Akita, där är ju målet då att utvärdera både effekt och säkerhet förstås. Och det är patienter då som har hög risk att utveckla en akut njurskada, där vi har valt ut då specifika patientgrupper som genomgår hjärtkirurgi som vi bedömer har en högre risk än snittet kan man säga. Eftersom det inte finns någon annan behandling att ge så har vi då en placebo-kontrollerad grupp där vi har egentligen delat in patienterna i 2 grupper, en 1-1 randomisering. Så hälften får aktiv substans, hälften då får då placebo-behandling. Målet är att vi ska ta in 268 patienter totalt.
Och det primära utfallsmåttet i studien, det är det vi kallar för ett kategoriskt utfallsmått, antingen som man har fått en akut njurskada eller som man inte fått då, enligt de kliniska definitioner som finns. Sen har vi ett antal väldigt viktiga sekundära utfallsmått där vi tittar då på också förändringar i njurfunktionen på det vi kallar en kontinuerlig skala, det vill säga vi kan mäta procentuellt sett om man har tappat njurfunktion. Vi kan också titta på vilken svårighetsgrad de som utvecklar en akut njurskada, vilken svårighetsgrad det är, förstås vilka som har fått dialysbehandling. Och sen tittar vi på ytterligare ett utfallsmått som kallas för MAKE, som står för Major Adverse Kidney Events. Och det är då det vi kallar för ett sammansatt utfallsmått som består antingen av att man har fått dialysbehandling eller att man har dött eller att man har minst en 25-procentig minskning av njurfunktion jämfört med det man hade innan det kirurgiska ingreppet då. Och som ni kanske förstår, det här är en ganska stor fas 2-studie. Vi har sagt att det här är ju inte en registreringsgrundande studie, men det är en otroligt viktig studie som kommer att supportera en framtida marknadsansökan. Och vi tror också att det här är absolut bästa sättet för att kunna både ta beslut hur vi ska designa en fas 3-studie och ta rätt beslut i den vidare utvecklingen i samklang också med regulatoriska myndigheter. Och bara kort för att förstå hur studien är uppbyggd, så ser man här en grafisk representation där man har då en screeningperiod som kan vara upp till en månad före det kirurgiska ingreppet, där man då kan undersöka och tillfråga patienterna om de vill vara med i studien, och sen så tittar man om de också uppfyller kriterierna för det. Men sen händer det otroligt intensivt, så att från att de kommer in på morgonen vid kirurgin, som ni ser de här gula linjerna som representerar dos, de här olika dostillfällena som de får. Så det är 5 olika doser som egentligen sker under 48 timmar, huvudsakligen när patienterna då ligger på intensivvården efter operationen. Och sen så ungefär en vecka efter operationen så skrivs patienterna ut. Och då släpper vi dem, och så har vi då 2 stycken till uppföljande studiebesök. Ett en månad efter och ett 3 månader efter utskrivningen då. Och som sagt, rekryteringen här går otroligt bra för oss just nu. Så trots efter pandemin och alla de utmaningarna som finns, så ser vi att vi ligger till och med något före den egentligen tiden som vi har sagt. Så att vi ligger någonstans runt 100 patienter vi tagit in i studien nu. Vi rekryterar bra då i Europa, som är Tyskland, Spanien och Tjeckien. Vi rekryterar också i Kanada, och vi fick här under hösten ett så kallat IND-godkännande, så att vi håller nu på också att aktivera amerikanska studiekliniker som kommer att kunna fylla på med rekryteringen då. Så att det här är den bästa bilden vi har just nu av tidslinjerna för studien. Vi räknar med att här inom någon månad kunna aktivera då det första amerikanska sajtet. Vi har sagt att under Q1 så har vi tagit in 134 patienter. Det är hälften av alla de vi planerar att ta in. Och på basen av det så gör man då en interimsanalys som vi kommer till för att ta ett vidare beslut om studien. Men vi pausar inte rekryteringen, utan den kommer att fortgå under hela den här perioden. Och vi räknar framåt sommaren, sensommaren 2023 nästa år, att ha tagit in de resterande 134 patienterna då. Sen som ni såg har vi 3 månaders uppföljningstid, så när vi har tagit in sista patienten kan man lägga till 3 månader. Det blir liksom sista datapunkten man samlar in, och ganska kort därefter bör vi kunna kommunicera då studieresultaten. Och för att kort kommentera den här interimsanalysen som nu är ganska nära förestående, så i korthet så betyder det här att man kommer analysera då den primära endpointen och viktiga sekundära endpoints, som kommer då gå till en extern kommitté som vi kallar för en Data Monitoring Committee, och som kommer att kunna titta oblindat på data och sen ge oss en rekommendation vad man ska göra. Och det finns 3 egentligen olika utfall. En rekommendation kan vara att vi ser ett säkerhetsproblem eller vi ser ingen som helst effekt i studien. Vi rekommenderar att ni stänger den. Vi behöver inte ta in de resterande 134 patienterna. Så det är ju naturligtvis en otroligt viktig beslutspunkt då. Det andra alternativet är att vi fortsätter precis som planerat enligt den designen vi pratat om nu. Ett tredje alternativ under specifika villkor är att det finns en adaptiv komponent. Det vill säga att vi kan öka
våran sample size går upp ända upp till 348 patienter. Om vi bedömer att det skulle vara väldigt viktigt för att få rätt power i studien då, gällande den primära utfallsmåttet som vi analyserar. Så att det här är en otroligt viktig beslutspunkt och vi kommer förstås kunna kommunicera utfallet av analysen. Däremot data i sig självt kommer inte heller Guard som bolag att se och vi kommer inte kunna se det utan vi får också bara den här rekommendationen då kan man säga. Kort också kring Fast Track-designationen. Så i november nu 2022 då fick vi den här designationen av amerikanska FDA. Och det är då för indikationen att förhindra en kronisk förlust av njurfunktionen eller att man behöver få dialysbehandling eller att patienterna dör då i samband med öppen hjärtkirurgi. Så att det är precis den indikationen vi också går på förstås. Och det här är egentligen två olika delar av det. Det ena är att det finns otroligt viktigt symboliskt värde i det därför att FDA, det de säger är att det finns ett stort medicinskt behov. Vi tycker att det här är ett viktigt område. Vi vill se nya läkemedel och vi vill hjälpa till att utveckla läkemedel på det här området. Så att det är nummer ett. Men det leder också till en del andra då, fördelar kan man säga. Det är att vi har möjlighet att i närmare egentligen dialog med FDA kunna sätta upp och diskutera det kliniska programmet. Det kan mycket väl ha implikationer för hur vi designar och utformar ett senfasprogram och en registreringsgrundande studie som kan ha implikationer också på tidslinjer. Och ytterligare sen kan man säga att det möjliggör också att man när man skickar in en marknadsansökan så kan man göra det på det vi kallar för rullande bas. Så fort man är färdig med olika moduler så kan de granska kontinuerligt istället för att man skriver ihop allt under en lång tid sen skickar in. Så att själva granskningsprocessen kommer också kunna gå snabbare då. Kort kring den kommersiella delen och försäljningen som vi tittar på i det här området. Det vi vet sedan tidigare är att kostnaden för en akut njurskada efter hjärtkirurgi är enorm. Så att man räknar någonstans då här att i USA specifikt ungefär $1 miljard. Det är den då inkrementella kostnadsökningen att ta hand om patienter som utvecklar en akut njurskada. Om vi bryter ner det mer specifikt så någonstans runt $40,000 per patient bara för att ta hand om egentligen det här kostnader. Medeltiden patienterna stannar längre på sjukhus än de skulle om de inte har en akut njurskada är 6 dagar. Och om vi benchmarkar här med ganska lindriga antaganden kring kostnad så ser man ungefär $5,000 per dygn att vara på intensivvården, $2,500 per dygn för att vara på sjukhuset då. Så här finns det förstås med ett läkemedel stora kostnadsbesparingar. Tittar man om man bryter ner det här lite mer noggrant så ser vi huvudsakligen den kostnaden den distribuerar då framförallt på sjukhus, hospitaliseringsperioden, det vill säga att patienterna behöver de facto ligga på sjukhus och få vård. Så att det är också någonting vi mäter nu i Akita-studien, hur länge patienterna faktiskt stannar på sjukhus också. Det blir väldigt viktigt för en framtida prissättning. Men det vi inte heller får glömma är att patienterna kommer att, de som får en akut njurskada, det är inte bara den här akuta sjukdomsperioden utan de får också då det kommer med ökade kostnader på sikt därför att de behöver gå för njurmedicinsk vård. De kommer kräva fler läkemedel, ha mer läkarkontakter, kräva mer sjukhusbaserad vård också. Och det ser vi också att det är liksom en inkrementell ökning kopplat direkt till graden och svårighetsgraden av akuta njurskada. Vi gjorde här under hösten tillsammans med en amerikansk externt bolag en mycket mer detaljerad genomlysning av just amerikanska marknaden för prissättning kring det. Och det här är den korta sammanfattningen vad vi landat i. Och det vi ser här är att den globala marknaden, om vi också tar med USA och utanför USA, den ligger då över $1 miljard. Och det är alltid populärt att blåsa upp siffror här, men det här är ändå ganska konservativa estimat. Och här ligger det liksom då antaganden kring det. Så tittar vi bara på den amerikanska patientgruppen, och det finns ju bra registerdata, så pratar vi om ungefär 250 000 patienter. Och de distribuerar då ungefär någonstans mellan 160 och 180 000 patienter som är kranskärlkirurgi, mellan 80 och 100 000 som är isolerade då klaffoperationer. Vi säger att vi ska inte behandla alla de här, utan vi räknar någonstans runt 40% utifrån de riskfaktorerna som vi ändå kräver att de ska ha. Och det som händer då landar vi på ungefär 100 000 patienter i USA bara. Och det vi har tittat då när vi gjort känslighetsanalyser kring prissättning och intervjuat då
medlemmar, de som sitter i sjukhuskommittéer och sätter pris på den här typen av läkemedel, så landar vi i en range mellan 5 och 7,500 dollar per patient. Ja. Och utifrån det så säger man att det är en så pass inom citationstecken låg kostnad, så att här skulle det inte leda till några egentligen begränsningar utöver de begränsningar det redan satt själva. Det vill säga att utifrån de patienterna som vi tar in i fas 2, då skulle vi inte se några begränsningar i den förskrivningen. Och räknar vi på det så ser vi att det marknadspotentialen blir mellan 500 och 750 miljoner dollar i USA. Lägger vi då till ungefär samma antalet patienter i Europa, och sen vi vet i Japan till exempel, det här till och med en orphan-indikation, så landar vi väl över 1 miljard dollar. Jag tänkte också avsluta med att kommentera. Bolaget har nyligen stärkt kassan genom att göra en riktad nyemission. Vi hade ju 122 miljoner i kassan i slutet av september. Men vi valde ändå att gå ut och göra ytterligare en riktad emission här, där vi framförallt tog in nya institutionella ägare och specifika då specialister inom det här området. Jag ska säga att delar av den här emissionen är villkorad ett godkännande på en extra bolagsstämma som vi har 13 december. Men tittar vi på ägarbasen nu om att det här går igenom, så har vi fortfarande Jan Stålberg och vi har M2 Rutger Arnhold som är stora ägare. Men det ni ser här, vi har fått in nu Stiftelsen Industrifonden, vi har fått in Swedbank Robur Fonder, Strand Kapitalförvaltning, Arctic Asset Management, vi har sedan tidigare Unionen, Nucleus Capital och även Galba som representeras av Max Mitteregger. Så att det är en otroligt bra ägarbas för den här typen av bolag, och man får dra sina egna slutsatser att vi har de här fina investerarna som ändå stöder bolaget. Men det är klart att det har enormt mycket tagit ner den finansiella risken för bolaget nu när vi går framåt, och möjliggör också en fortsatt expansiv liksom, utveckling av bolaget. Så jag tänkte avsluta där och egentligen bara utöver den här starka ägarbasen belysa vad gör vi och varför tycker vi att det är viktigt det vi håller på med. Vi har ett otroligt starkt team. Jag har inte pratat om dem idag. Nu är det jag som representerar bolaget. Men vi har ett starkt utvecklingsteam som jag skulle säga är världsledande experter inom det här området och inom läkemedelsutveckling. RMC, den läkemedelskandidaten vi har, det är en first-in-class drug. Det vill säga att vi har också goda möjligheter att komma först till marknad med den här mekanismen. Vi har inte pratat heller om konkurrenssituationen, men det finns ingen som ligger före oss i dagsläget. Vi har sett att marknadspotentialen ligger någonstans över 1 miljard dollar globalt per år. Vi har förstås patentskydd, så att vi har freedom to operate fram till 2037 som ett substansskydd med möjligheter också förlänga det utifrån det regelverket som finns kring biologics. Vi har bra kliniska data nu i fas 1, och vi har också tidiga effektdata med de här biomarkörsanalyserna som jag visade som tyder på ett cellspecifikt skydd i njurarna. Och vi rekryterar, vi är inne nu i en stor global fas 2-studie. Alla sajten är strax öppnade, vi har ingen regulatorisk risk kvar i den studien. Nu är det frågan om att ta in patienterna så fort som möjligt och göra de analyserna som ska. Och där vi har då viktiga då inflektionspunkter nu. Så att, som sagt, om något kvartal ungefär kommer vi göra den första interimsanalysen. Vi räknar på att vara fullrekryterade om vi fortsätter studien till sommaren. Och raskt sen kunna ta ett beslut och komma vidare in i en registreringsgrundande studie. Så vi tycker det är en otroligt spännande fas och ser fram emot fortsättningen. Så att jag sätter punkt där, så öppnar vi upp för en frågestund. Ja, tack för en bra presentation, Tobias. Jag tänkte börja med att du nämnde att det inte finns några godkända läkemedel just för AKI, trots att det är en väldigt signifikant marknads, liksom en kommersiell möjlighet. Mm. Vad är anledningen till det här? Varför har det varit svårt historiskt att utveckla läkemedel? Jag tror att det är flera olika skäl. Jag tror att ett skäl har varit att många större bolag och större läkemedelsbolag, då har man liksom sett att en akut indikation är mindre intressant än en kronisk. Så att man har liksom prioriterat den kroniska njursjukdomen snarare än akuta. Man har tyckt att ja, det är en stor marknad, men den är ännu större. Mm. Så det är där man har liksom kanaliserat sina utvecklingskostnader då, kan man säga. Det är en pendel som håller på att svänga, där vi ser ett stort intresse nu från många större bolag. Novartis är en av våra konkurrenter, AstraZeneca är en annan konkurrent, Pfizer vet vi har ett intresse, Vifor, Bayer, alla de bolagen som har egentligen närvaro inom njurmedicin är ju också intresserade av akuta njurskador. Så jag tror att det är någonting som går på. Det andra har ju varit att
man har haft ganska, det har varit ganska svårt att definiera det här. Det har funnits, det har varit svårt att göra studier, och det paradigmskiftet som fanns tidigare, att man väntade tills man såg liksom att patienterna var redan dåliga på väg in i dialys, då började man behandla. Mm. Och det har man liksom lärt sig, det är alldeles för sent. Det finns liksom fönstret för att initiera en behandling. Det är ganska smalt och du måste komma in tidigare. Och det är precis det vi gör här. Så att vi ger ju första dosen på operationsbordet innan den här stora liksom skadan ens har riskerat att uppstå. Och sen så följer vi dessutom upp dem ett antal doseringar efter operationen. Så det tror vi också är en väldigt viktig del. Och egentligen ett koncept som man i princip inte har prövat då. Det vi också tycker är viktigt är att de få läkemedel som har liksom utvecklats inom området, de har varit rätt fokuserade liksom i ett senare fas av en akut njurskada. Så man har tittat till exempel antiinflammatoriska läkemedel. Men jag tror att det är liksom, man är för sent ute. Det är ju egentligen bara en konsekvens av att du fått en skada. Då ser du ett antiinflammatoriskt svar. Men det kommer inte kunna påverka liksom, så att säga, utfallet hos patienten. Det vi säger är att låt oss inte tolerera den här tidiga cellskadan som vi liksom har biomarkörsdata för. Utan vi vill liksom förhindra att det uppstår, släcka ut i svaret. Och då behöver vi inte heller fokusera på vilka andra så att säga, nedströms sjukdomsvägar som uppstår där och som man ska försöka blockera. Och det skulle jag säga är ett unikt koncept som ingen annan har provat. Och det ska bli otroligt spännande att se nu vart vi landar här. Mm. Ja, men intressant. Mm. Perspektiv. Tänkte på öppen hjärtkirurgi. Det är ju den första indikationen ni har valt. Du har även nämnt tidigare att ni kan kika på till exempel njurtransplantation som nu har en pågående studie och eventuell sepsis. Det finns ganska många olika liksom, orsaker till AKI. Kan du berätta lite liksom, varför man valde just det här och vad det finns för möjligheter och varför man inte har gått in i de andra än? Så att säga? Mm. I mean, det finns ju flera förklaringar. En förklaring är ju förstås att om vi tittar på hjärtkirurgi så är det en otroligt, det är en stor marknad. Den kommer finnas kvar under väldigt lång tid eller en överskådlig framtid som vi ser. En annan väldigt stor fördel, utvecklingsmässig fördel, det är att det här är patienter som vi vet exakt när skadan uppstår. Vilket ger ett unikt möjlighet att tajma när man då ger läkemedelsadministrationen. Till exempel om man har sepsis eller blodförgiftning som många pratar om. Då kommer patienterna in svårt sjuka men i väldigt olika faser. Och olika, liksom, så att det blir en otrolig heterogenitet och det är också en mer heterogen grupp ifrån varför man får en akut njurskada. Så att vi tror att sepsis, och det vet man ju, det är lite grann av en kyrkogård när det gäller utvecklingsprojekt. Så det tror vi är otroligt svårt, där vill vi absolut inte börja då. Men sen är det ju förstås mekanistiskt. Det läkemedlet vi har, eller läkemedelskandidaten ska jag säga, som vi har, det adresserar de här väldigt, väldigt tror vi, sjukdomsalstrande vägarna som vi ser just samman med hjärtkirurgi. Så att vi får liksom en synergism i det som vi inte ser egentligen i någon annan indikation på samma sätt. Så det sammantaget gör att vi tycker att det blir liksom, det passar bäst mekanistiskt för molekylen. Det finns många utvecklingsmässiga fördelar och det är liksom en lägst risk inom då relativt sett kontra de andra indikationerna. Just det. Man nämner njurtransplantation lite. Det borde ändå vara liksom, där vet ni också när skadan sker så att säga. Så den borde också vara ganska enkel, men kanske mindre marknadsmöjlighet. Ja, det är ju definitivt en mindre marknadsmöjlighet än vid hjärtkirurgi. Ja. Men det här är ju någonting som är högintressant. Vi har ju startat och har ju en pågående nu fas 1b-studie där vi då ger läkemedlet. Och det är ju för att generera tidigare då säkerhetsdata och framförallt då farmakokinetiska data. För att det här är en helt annan patientgrupp. De har ju ingen njurfunktion när man gör transplantationen och sen börjar den gradvis liksom öka då veckorna, timmarna och veckorna efter operation egentligen. Mm. Så att därför måste vi ha ett litet datapaket som sen kommer driva hur vi liksom går vidare och när vi går vidare i den indikationen då. Så att vi ser det som ett högintressant område, men vi startar inte en stor effektstudie nu så att säga än, utan låt oss nu få data från den pågående studien och sen så får vi göra liksom en utvärdering efter det. Och där finns det stora möjligheter att igen med ett mer slimmat utvecklingsprogram, så beroende på vilken nivå av risk man vill ju ta, så kan man också komma fram ganska snabbt till marknad där. Men vi tror som sagt att det är fortfarande en utvecklingsmässigt svårare indikation än hjärtkirurgi. Så det är också en anledning varför vi liksom valt att inte göra det först. Just det, förstår. Och er primary endpoint i den här
fas 2-studien som ni kör nu inom öppen hjärtkirurgi. Där har ni AKI efter 72 timmar efter operationen då, som primärt effektmått. Då borde det här betyda att ni kan presentera data rätt snabbt då. För jag vet att du nämnde det lite kort, att skulle ni vänta in 3 månaders uppföljningen innan ni presenterar, eller liksom när timingmässigt från sista patient till datapresentation? Ja, precis. Ja, men det är, så att innan man får resultat av en studie och innan man liksom bryter kodningen, för den här är ju liksom då dubbelblind och den är ju randomiserad, så att vi har ju ingen aning om vilka patienter som får aktiv behandling och placebobehandling. Så att innan vi kan ge några slags data, då är det ett antal processer på plats där man först ska då, när man har samlat in alla datapunkter, så måste man då se till att data är ren, och det är en ganska omfattande process. Och sen så gör man ju låsning av databasen där man är, nu så här ser det ut, nu kan vi inte ändra någonting. Sen producerar man då det vi kallar för topline-data, så att du får liksom en slags då övergripande sammanfattning över de viktigaste liksom utfallsmåtten som man då värderar. Mm. Så svaret på din fråga är att vi kan ju inte direkt när vi tagit in sista patienten säga att så här ser det ut, utan det vi behöver göra det är att vänta 3 månader efter vi tar in den sista patienten. För då plockar vi in den sista datapunkten i studien. Därefter kan vi liksom låsa databasen och kommunicera då. Just det. Men till din poäng, att det är väldigt förutsägbart här i form av när vi tar in sista patienten. Då är det väldigt, väldigt förutsägbart att det kan liksom inte bli någon jättestor liksom deviation i tidslinjer, utan då är det liksom egentligen bara operationellt jobb som man mer då kan liksom, förutse exakt hur lång tid det kommer att ta. Mm. Snarare än att det blir förseningar i rekrytering eller någonting annat som är svårare att påverka. Kan man just säga. Det. Ja, jag förstår. Och sen, du nämnde utfallen här i interimsanalysen, att antingen så kör ni på som ni har planerat, eller så utökar ni sample size, eller också lägger ni ner om ni inte ser några som helst indikationer till effekt. Ska man, om man vill göra en liten negativ tolkning, kan man tänka då att om ni utökar sample size så ser ni en lägre effekt än ni hade räknat med? Eller hur ser du på det? Nej, man kan inte göra den tolkningen, utan det vi gör då, och det här är, kan man säga, det är väl ett avancerad nivå av statistik som inte jag är heller rätt person att prata till. Man räknar egentligen på någonting vi kallar för konditionell power. Mm. Det vill säga att vi lär oss av de data vi har samlat in. Och det som driver vår konditionella power, det är vilken effekt vi har, men det är också hur placebogruppen uppträder och vilken event rate och vilken risk vi ser där i. Så att det är flera komponenter som är integrerade i det. Så det kan vara till exempel att vi har jättebra effekt av läkemedlet, men vi ser en lite lägre event rate i placebogruppen. Färre patienter som får AKI i placebogruppen, då tappar man också power. Så att det här är så man kan inte dra den slutsatsen, utan jag skulle säga att om vi kommer att expandera studien, då kan man dra slutsatsen att det finns en bra effekt och att vi är ganska nära de antaganden som vi faktiskt gjort före studien, och att det finns en ganska bra sannolikhet att vi kommer nå få en statistiskt signifikant primärt utfallsmått i studien. Mm. Och det vi gör det är att man ökar sin sample size någon för att stärka egentligen precisionen, förbättra precisionen i estimatet av behandlingseffekten, så att vi har större chans att med statistisk signifikans också visa att det faktiskt funkar. Precis, och egentligen att bara att ni kör vidare studien är ju positivt. Då. Det är ju positivt, ja, kan man säga. Mm. Just det. Det kanske är en liten dum fråga, men de här riskfaktorerna, du säger att det är 40-50% som har de här liksom riskfaktorerna som du kan screena på innan operationen. Det här gör man också i klinisk praxis, så det här är ingenting nytt liksom man behöver göra om ni nu skulle komma ut på marknad, antar jag. Det är ju som sagt, det här är ingen magi att man springer iväg och avviker från klinisk rutin. Nej. Utan det här är som du säger välkända, etablerade liksom riskfaktorer som finns och som man liksom har i journalen. Och narkosläkarna är ju alltid en preoperativ bedömning också. Vad är liksom narkosrisken? Och man gör ju olika former av bedömningar av vad är liksom risken för den här patienten. I många olika delar då, så att säga, inte bara en akut njurskada. Så att det är som du säger, att det här är inget komplext eller någonting svårt för dem, utan det går väldigt fort. Så att säga. Och inget liksom ytterligare moment som man måste få in liksom i, nej. Inte alls på det sättet. Nej. Just det. Sen tänkte jag bara avslutningsvis här, ni hade ju ett substanspatent var det, fram till 2037.
Stämmer det? Ja. Det är ju väldigt, väldigt bra om man ser till många bolag liksom när de börjar närma sig marknaden, så kan det ju nästan liksom börja ta slut om man får förlita sig på någon form av orphan designation om man kan det, eller dataexklusivitet. Mm. Hur kommer det sig att ni har så pass liksom ändå långt kvar givet där ni är nu? Mm. Nej, patenttiden, det är ju bara en effekt av när skickar du in din ursprungliga patentansökan. Mm. Och i vårt fall så skickades den in ganska sent, och det är ju kopplat till när man till slut har valt när, vilket då kliniska kandidater vi ska väl ta in i kliniken. Så strategiskt är det en viktig diskussion. Å ena sidan vill du skydda någonting tidigt, men å andra sidan du bränner ju onödig patenttid innan du kommer in i utvecklingen då. Så att just när det gäller substanspatentet så skickades den in ganska sent och ganska nära när vi startade kliniken, och det är någonting vi har fördel av nu då. Precis, för det här är väl också något som potentiella uppköpare kollar mycket på också, va? Att det är en viktig liksom faktor att man har IP på plats. Ja, det är jätteviktigt. Och har du ingen IP så har man liksom ingenting. Och har man ingen IP, då är det ju liksom oansvarigt att investera i ett utvecklingsprogram. Utan det är ju jätteviktigt att man har ett IP-skydd för det vi gör, som sagt. Precis. Vi har några minuter kvar, så kan vi lika gärna fråga lite om nästkommande milstolpar. Liksom, vad är det viktigaste man ska hålla koll på framöver? Det är interimsutläsning nu. Ja, men precis. Vi håller ju, som sagt, vi ger ju lite uppdateringar kring studien som idag. Och som sagt, vi ser ju ett väldigt momentum nu i rekryteringen. Och, så att det närmaste egentligen det är ju att vi får nu upp amerikanska sajter också som rekryterar, så att vi stärker att vi liksom faktiskt följer då den rekryteringskurvan som vi nu ser. Och då är det ju närmast förestående, då pratar vi ju liksom om något kvartal ungefär där vi ska liksom vara rekryterade till interimsavläsningen, och den blir ju förstås jätteviktig att komma förbi. Så det är ju en superviktig milstolpe förstås. I övrigt så tycker vi att jag menar, det händer saker i bolaget hela tiden, men vi gör ju våran fas 1B-studie. Vi tror också att vi kommer kunna komma med en avläsning där kring säkerhetsdata, farmakogenetikdata, njurtransplantation, som kommer kunna ge oss vägledning också om vi ser liksom rimlighet och möjlighet att gå vidare också i den indikationen då. Så att det är också någonting vi förväntar oss ungefär inom samma tidsrymd, kan man väl säga då. Mm. Så 2023 blir ett väldigt spännande år för er? 2023 blir ett otroligt, otroligt viktigt år. Jag menar, vi ska inte glömma, vi är liksom ett år ifrån en förhoppningsvis stor beslutspunkt där vi mycket väl kan gå in och vara ett senfasbolag med en registreringsgrundande studie med en fast track designation i ryggen och en bra investerarbas i ryggen. Så att man får dra vilka slutsatser man vill om det. Men det är ett väldigt spännande läge för bolaget. Ja, perfekt. Kul att du kom hit. Tack så mycket. Tack.